Ja, hej Ronny. Välkommen till smart.se. Igår hade vi ju fullmäktige och det blev lite strul redan i inledningen. Kan du berätta om vad som hände? Ja, det börjar ju egentligen redan när man skulle hantera kallelse till fullmäktige där oppositionen gick fram att man inte hade fått material. Det var egentligen kommunstyrelseprotokollet som hade blivit sent på grund av att oppositionen inte kunde justera på bestämd tid utan man skulle skjuta det framför sig. Då hade man mejlat ut ett justerat kommunstyrelseprotokoll. Men då började man att man inte hade fått underlag och sådant och att då inte kallelsen skulle vara korrekt. Och därmed så skulle man inte kunna hålla fullmäktige och ta ärendena som var behandlade på kommunstyrelsen. Utan då skulle det bara bli ett fullmäktige som skulle handla om oppositionens frågor och interpellationer. Jag förstår att det var det som var avsikten, för det är intressant att kunna föra fram interpellationer och frågor nu i valrörelsetider än ärendehantering. Ja, det var ju ett flertal olika frågor, olika ämnen och en del ämnen kan man ju säga att ja, de är ju så att säga varit uppe flera omgångar och sådant och ja, rena formalia frågor och allt sådant som man försöker lyfta fram. Men nu blev det ju inte som man ville utan det blev det faktiskt så att vi skulle behandla ärendena också. Och är det något du kan tillägga i det avseendet? Vi hade ju ett ärende om Finsamförbundet, samordningsförbund, som faktiskt var återremitterat från ett tidigare fullmäktigemöte. Och när vi behandlade ärendet på nytt i kommunstyrelsen så hade ju tjänstemännen gjort en presentation där man hade dragit fram siffror ifrån samma underlag som vi hade haft tidigare. Man hade samlat det på 4 overheadbilder där man hade gjort det lite samlat ekonomisk information med stor text och då blev man helt plötsligt jättenöjd med ärendet. Allt underlag hade ju funnits med hela vägen i ärendet. Men denna gången gick ärendet igenom och man godkände årsredovisningen. Och i övrigt på fullmäktige så min uppfattning är att det var mycket formalia frågor som diskuterades i det allt oändliga. Det blev ju oerhört långa utläggningar i formalia och sådant som gör att vi höll på ifrån 6:30 till 11:00. Det blir väldigt långa kvällssammanträden. Så länge ska vi inte hålla på här utan du ska ha tack för att du ville ställa upp. Tack så mycket.